trivs du med eget boende, mamma? Jo. Du känner dig inte ensam då? Nej. Moster Britta sa att du skulle gifta dig. Jag sa att hon måste ha missuppfattat det på något vis. Skulle väl aldrig springa dig till kyrkan utan att säga något till mig. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Sara Malmberg, vill du ta Karl Öberg till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Ni är nu man och hustru. Stolthet. Nu har du tagit ännu ett steg på vuxenlivets väg och bättre ledsagarinna än denna strålande brud du har vid din sida kan jag inte tänka mig. Och med denna vackra brud vad är det som händer? Ursäkta mig, mamma. Kom. Ska jag hålla stilen när du aldrig någonsin gör det? Jag begär inte mycket av dig, mamma. Jag spände bara 17 år av mitt liv på att ta hand om dig. Det här var minna. Varför kunde du inte unna mig den? Sara, jag är inte här mot mig. Mot dig? Sa du det? Jag är inte så här mot dig. Du är din satan självmord med den. Du är en jävla tjejkärring. Tänk att ha dina pillar att ge åt mig så får vi lite fart på den här satans festen. Mamma, det var en enda dag för mig. En enda jävla dag för mig.